Och vi är här med Tora. Kan du presentera dig själv? Jag heter Tora, kallas för Tora Sparkles. Och vad gör du för något? Jag vloggar lite, eller jag har vloggat och nu bloggar jag och twittrar för det mesta. Instagrammar lite då och då. Att de borde fokusera mycket på människors känslor, för att det känns som att de är väldigt mycket så här, ja men det här blir bra för att så här kan man tjäna pengar och det här blir bra och liksom så här. Men jag tror inte att de tänker så mycket på att vi är faktiskt bara människor, och det kan vara ganska jobbigt att liksom, när det inte blir som man vill, för att det är ju massa olika partier och så här. Och det är ju jättemånga som inte får som de vill det, och då borde man tänka på liksom att det kan vara jobbigt för många. Ja. Jag hade en rätt så bra barndom, eller jag hade en väldigt bra barndom. Det var väl kanske i sexan när jag började så här experimentera med så här stilar och liksom började med värsta så här svart runt ögonen och svart hår och allting. Och då, jag vet inte om det var för att jag ville så här verka lite coolare, men det gick inte så jättebra. Sen när jag började i sjuan så blev jag ganska mobbad. Eller alltså jag såg mig själv som en ganska hög person och att jag fick jättemycket kompisar. Men det fick jag egentligen inte, för det var ju bara så här ytliga kompisar som man typ sa hej till ibland. Men jag typ såg mig själv som jättehög. Men sen så liksom snubbarna, så hockeykillarna i 8 och 9 tyckte jag var värsta idioten som gick omkring med så här nitkläder och svart hår. Så de sa ju typ, kallade mig emo liksom så här. Men ja, då gjorde jag en ganska dum grej som jag kanske inte borde gjort. Jag spottade en kille i hans ansikte, för jag blev så jävla förbannad på honom. Och det kanske inte var det bästa, men han slutade. Och jag ångrar lite grann, men han slutade i alla fall. Jag tycker att folk borde komma på paraden. För att jag tror att det kan vara att om det kommer mer människor så är det som en större chans att liksom visa att det här, vi bryr oss om det här, vi måste stå upp för det här. Och liksom, jag tror att det kan vara bra om det kommer mycket människor.